och välkommen till Din ekonomi. Idag ska vi köra moped och åka berg- och dalbana. Men vi börjar i en helt annan ände. Många företag vill låna ut pengar till oss genom att lova oss olika typer av avbetalnings- och krediterbjudanden. Rikskronofogden är kritisk till hur företagen marknadsför krediter och menar att de kan leda till överskuldsättning. Det har blivit allt vanligare att butiker erbjuder konsumenter olika typer av avbetalningslösningar och krediter. Det säger huvudsekreteraren för den statliga utredningen Överskuldsättning i samhället. Det är klart att det har vuxit. Det är ju tillgängligt på ett helt annat sätt nu. Konsumentkrediter är nästan standard i många branscher. Det är frågan om, är det den typen av erbjudande, om man uttrycker sig så, leder den till ett annat beteende hos oss? Det vill säga att det är lättare att helt enkelt börja och ackumulera skulder. I kreditupplysningsföretaget UC:s register är ungefär 550 000 personer som har en eller flera betalningsanmärkningar idag. Och antalet inkomna skuldsaneringsärenden till Kronofogden ökade med 10% förra året. Det är ju när vi inte längre kan hantera våra krediter som vi kommer mot en överskuldsättning. När det kommer till marknadsföringen av krediter kan det ibland verka som om själva krediten är produkten och inte varan i sig. När man marknadsför sina produkter som att krediten är liksom lösningen på dina problem, och den förekommer ju liksom varenda reklam, radiokanal och så vidare. 2013 anmälde konsumentombudsmannen en stor hemelektronikkedja för en reklamfilm. Åsikten var att företaget marknadsförde delbetalningsmöjligheten och inte produkterna i butiken. Och att konsumenterna därigenom lockades att köpa och avbetalning utan att överväga konsekvenserna av skuldsättningen. Men marknadsdomstolen ansåg inte att reklamen bröt mot god kreditgivningssed. Domstolens motivering var att det inte finns något som tyder på att en genomsnittlig konsument skulle sakna intresse av eller förmåga till att göra en kalkyl över hur en kredit av det aktuella slaget belastar den egna ekonomin under kredittiden. Har det här varit en otillbörlig marknadsföring eller inte? Och hittills har det väl inte ansetts vara otillbörligt. Så att det finns nog flera åsikter om det där, om det är en schysst marknadsföring eller inte. Då kan man ju fråga sig, vad är det man gör egentligen? Ägnar man sig åt kreditgivning eller ägnar sig man åt försäljning av produkter? Och så det där är nog ett område som man har anledning att titta på över tid. Så det inte blir liksom någon genväg för kanske sämre kreditgivning. Om det skulle bli så att det blev flera fall som uppmärksammar att vi skulle göra fel generellt sett i branschen, då skulle vi nog behöva ta upp det. Hittills har vi inte gjort det. Konsumenterna har ett eget ansvar för sina inköp. Men en av slutsatserna i den statliga utredningen är att fler parter bör ta ett större ansvar. Det är klart att det är viktigt att folk betalar tillbaka sina skulder. Men vi tycker att det är tvåpartsansvar. Att det finns en kreditgivare och en kredittagare. Och att även kreditgivaren bör bära en större del av det ansvaret. Hemma i Timrå hade jag en Suzuki när jag var 15, och det var ju moped som gällde när man skulle åka och köpa glass eller åka och bada. Då var det ganska billigt att skaffa moped. Nu är det däremot rätt krångligt och ganska dyrt att skaffa moppe. Allt fler väljer att ta sig fram en moped. Men det som förr var den klassiska konfirmationspresenten är numera ett sätt att pendla till jobbet. Vi är det allt du behöver veta för att köpa en själv. Man ska tänka på att man behöver, utöver moped, så behöver man ett lås, och så behöver man en hjälm, och så behöver man en försäkring. Om man ska ha en ny moped eller en begagnad moped. Mopedpriser ligger mellan 10 och 35 000, så det är ett ganska stort prisspann mellan olika mopeder. Att försäkra en moped kan vara dyrt, och en hel försäkring för en ny kan kosta mer än 10 000 kronor. För att hålla nere kostnaderna är en lösning att bara ha en trafikförsäkring och köpa en äldre, billigare moped begagnad. Nu finns det två olika typer av mopeder. Det finns en typ av moped som är registrerad, som har registreringsskylt, och en som inte är registrerad, som inte har någon registreringsskylt. Och är den registrerad så ska man ju tänka på att man ska ha ett ägarbyte från den kunden som hade mopeden sedan tidigare. Och köper man en oregistrerad så ska man få ett typintyg med. Plus att man borde kontrollera mopeden och testa att den inte är trimmad och så. Och att den går så fort som den ska göra. Antingen 25 km i timmen eller 45 km i timmen. Innan du köper din moped bör du ta reda på vad som krävs för att du ska få köra den.
Om man har ett bilkörkort så behöver man inget extra körkort för varken den mopeden som går i 25 eller den som går i 45. Men om man inte har något bilkörkort, då behöver man ett förarbevis för den som går i 25 och ett mopedkort för den som går i 45. Men har du redan ett bilkörkort är det alltså fritt fram att köra vilka moped du vill. Och det är också den gruppen av pendlingsmopedister som ökat mest. Framförallt i storstäderna, eftersom mopeden både är billigare, lättare att parkera och smidigare i trafiken. Genom att lägga undan barnbidraget kan man spara ihop till en moped på några år. Men långt ifrån alla har råd med det. Vi hälsar Bodil Hallin välkommen från Ikano Bank. Barnbidraget idag är på 1050 kronor i månaden. Hur mycket räcker det till egentligen för en nybliven familj? Ja, alltså för de allra flesta föräldrar så räcker det ju inte ens till hälften av de faktiska kostnaderna. För en nybliven familj, alltså ett nyfött barn, räknar Konsumentverket med en kostnad på 1400 kronor i månaden ungefär. Men då ska man ju också köpa säng och barnvagn, all utrustning som hör till. Det är många initialkostnader där i början, men trots att det är rätt dyrt kanske i början så blir det ändå lite dyrare och dyrare för varje år. Är det så man tänker? Ja, det kan man säga. Det dippar ner lite grann när barnen slutar med blöjor. Men en 4-6-åring, där räknar Konsumentverket med lite mer än 2000 kronor i månaden. Men då ska det läggas till presenter och barnkalas och semester och så vidare. Och sen ökar det ju upp till 4 000 kronor när ungdomarna är 15-17 år. Men då kommer ju moppe eller körkort, student och så vidare. Så att de faktiska kostnaderna är högre. Om man nu olyckan är framme och föräldrarna skiljer sig, vad händer då egentligen med barnbidraget? Ja, barnbidrag, det kan ju föräldrarna bestämma hur barnbidraget fördelas. Det viktiga där med barn, för att täcka barnens kostnader, det är ju också att man kommer överens om att det ska betalas något underhåll. Och det är en rätt vanlig missuppfattning att det alltid ska gå via Försäkringskassan och att summan alltid ska vara 1273 kronor i månaden. Så är det. Ja, för det är så. Om man vill gå via Försäkringskassan, då är det den summan det handlar om. Men det vanligaste är faktiskt att föräldrarna kommer överens om summan. Och det är ju också det bästa, för då baserar man ju det på de verkliga kostnaderna och på föräldrarnas ekonomi. Så i snitt, vad får en frånskild förälder betala till den som har vårdnaden om ens barn? Jag har faktiskt inte den summan. Och jag vet inte egentligen om den finns, för det bygger på ett frivilligt avtal mellan föräldrarna. Så att jag har faktiskt inte sett den summan. Och det tyder väl också på att det är bra att komma överens, så att man gör det precis utifrån familjens förutsättningar. Du säger frivilligt avtal, man är inte skyldig att betala. Jo, man är skyldig att betala, men det kan ju vara så att man som föräldrar, skilda föräldrar, har väldigt svårt att komma överens. Det är väldigt svårt att prata om det här. Och då kan det vara en lösning att underhållet går via Försäkringskassan. Och då betalar Försäkringskassan ut till den ena föräldern och den andra föräldern betalar in till Försäkringskassan. Om man som förälder har så knapp ekonomi att man inte kan betala, då står Försäkringskassan för den kostnaden. Just det. Men vanligast är att föräldrarna sköter det här själva. Ja, där. Finns det något så här att tänk efter för råd innan man skaffar barn eller? Det finns säkert många, men när det gäller ekonomin, alltså det är alltid bra att i alla fall ha ett litet hum om hur ekonomin förändras. För det är inte bara kostnaderna. När man får barn så går man ju ner i arbetstid också. Så det påverkar, men man anpassar ju sig givetvis. Men om man skiljer sig, det är bra. Försök ändå sätta av tid och prata om det här. För det är ju väldigt vanligt att det blir upphov till konflikter. Så försök prata om ekonomin. Håll sams är ditt bästa råd, antar jag då. Ja, i den mån det går. Ja. Tack så mycket för att du kom hit. Tack.
Och vi ska fortsätta med barn och pengar. Besöket på nöjesparken brukar vara en höjdpunkt under året, åtminstone för många barn. Men priserna är höga och du kan spara en rejäl slant på att planera i förväg. Visst är det härligt att åka berg-dalbana? Eller gunga tills du mår illa. Eller varför inte bara chilla med djuren? Sveriges nöjesparker går ovanligt bra just nu. Men trots det höjer nästan alla sina priser. Kolmården höjer till exempel entrépriser för barn med 14%, medan Fureviksparken höjer de vuxnas med 12. Till undantagen hör parken Zoo i Eskilstuna som sänker entré- och åkbandspriser för både barn och vuxna med 6 respektive 12%. Men det är dyrt att gå på en nöjespark idag. Ja, det är väl inte billigt, men vi är ju här för våra barnbarn och då får det väl kosta några kronor. Ja, det är ganska dyrt med tanke på att de kanske inte har så mycket attraktioner här. Det rinner iväg pengar. Det är så mycket aktiviteter utöver som kostar som man inte tänker på. Idag betalar en familj med 2 vuxna och 2 barn 1340 kronor för entré och åkband till Parken Zoo i Eskilstuna. Om de istället åker till Kolmården får de även se djurshower för 1496 kronor. Väljer familjen Fureviksparken i Gävle med färre djur och fler åkattraktioner blir priset 1616 kronor. Och åker de till Gröna Lund i Stockholm kostar det 1720 kronor. På Liseberg i Göteborg blir priset istället 1740 kronor. Vill familjen dessutom äta något på parkernas många restauranger kan det gå på allt från 200 kronor till långt över 2000. Och boendet kan kosta från 170 kronor till flera tusenlappar. Vi ska ju drifta och driva en hel park för att den ska fungera och också kunna investera för våra gästers skull då. Så det kostar att driva en nöjespark. Men visst, vi har respekt för att en hel familj som kommer till Liseberg, då kostar det lite pengar. Så vi försöker hålla ner priserna i mån vi kan. Men det finns saker du kan göra för att det ska bli billigare. Det går att spara tusenlappar bara på att ta med egen matsäck och att välja ett billigt boende. Många nöjesparker har dessutom säsongskort och billigare pris vid förbeställning på nätet. Eller olika paketpriser där boende och inträde ingår och som ger rabatter. Men frågan är om det är värt pengarna. Ja, absolut. Och min son har jätteroligt när han är och springer omkring och tittar på djuren och åker karuseller. Jag tycker ändå att det är värt pengarna. Vi tycker det. Det är en jättefin park och för våra barnbarn är det en upplevelse. De tycker ju det här är toppen. Så det här är inte sista gången. 111 000 nya jobb på 2 år. Det räknar Arbetsförmedlingen med. Men det betyder inte någon radikal minskning av arbetslösheten eftersom allt fler söker jobb. Det är också ett växande gap mellan den kompetens som arbetsgivarna vill ha och kunskapen hos de arbetssökande. Och vi är faktiskt rikare än någonsin. Under årets första 3 månader ökade hushållens förmögenhet med 1000 miljarder kronor. Höjda bopriser, en stark börs och stort nysparande ligger bakom. Svenskarna har en total förmögenhet minus skulder på 13 100 miljarder kronor. En nätt liten slant och detta enligt SEB. Den som tar ut pensionen vid 61 års ålder och fortsätter att jobba riskerar att göra en riktigt dålig affär. De första pensionsåren blir det bra pengar, men sedan faller pensionen kraftigt. Det varnar Pensionsmyndigheten för. Mer om det nästa vecka. Monica Pettersson kommer hit och pratar om det. Och så kan vi inte låta bli att avsluta med att berätta att HUI Research korat 2015 års smultron, alltså årets stora sommargrej. För 4:e året i rad utsåg igår HUI Research årets smultron, som är en produkt, en tjänst eller ett fenomen med sommaranknytning. Och årets vinnare blev Stadsodlingen, som är en global rörelse som har blivit allt populärare i Sverige. Idag finns allt från nätverk med stadsodling till Guerilla Garden där folk planterar ätbara växter i parker och kockar som stadsodlar till sina restauranger. Ja, det finns olika anledningar. Först vill man odla för att det är gott.
Och för att det är också någon länk med naturen. Men sen det är en väldigt social grej. Att man kan träffa människor. Det finns en offentlig plats egentligen. Det är inte så vanligt. Bryggaren Jonas Rundqvist sätter örter till sitt ölbryggeri hos den ideella stadsodlarföreningen Trädgård på spåret på Södermalm i Stockholm. Vi vill undersöka om det finns möjligheter att odla ingredienser till våra öl som vi brygger i vårt bryggeri väldigt lokalt. Så lokalt som man kan cykla det från odlingen till bryggeriet. Så vi kommer ha en serie med speciella öl då vi hänvisar till den här platsen och talar om att de här ingredienserna, eller den och den ingrediensen, har växt här. Och det är det du smakar när du dricker ölet. Hur vanligt tror du att det kommer vara med stadsodling i framtiden? Jag tror att det kommer vara mycket vanligare än idag faktiskt. Jag tror att det är många som får upp ögonen för det här. Och det var allt från Din ekonomi för den här gången. På tisdag ska vi som sagt prata pension. Och så blir det olika billiga semesterresor, olika sätt att äga och använda en bil. Tut tut säger jag och hej då!